Ligger. Lägger. Ligger. Det ligger en kopp kaffe på bordet. Det ligger ett häfte på bordet. Men jag lägger min handväska på garderoben. Jag går och lägger mig vid klockan 12. De läggde grunden på folkhögskolan i Linköping för länge sedan. Ligger, leži, nalazi se, od sebe, lägger, postaviti, uležeći, položaj. Ligger, låg, legat, lägger, ladde, lagt. Nadam se da ćete sada lakše koristiti ligger, odnosno lägger, i lakše praviti izbor. Lycka till!